Hejsan, Tobbe här, 19 maj och vi ska ta en titt på Skanska som är också kul att ni är aktiva. Som jag också fick en fråga på vad jag tror, för den var tydligen rekommenderad i Börsveckan tror jag det var. Idag på morgonen. Personligen så tycker jag inte att jag ser någon edge överhuvudtaget för tillfället faktiskt. Vi ska först se för att bilda min uppfattning när jag säger för mycket. Vi ska se hur det ser ut här. Där uppe är vi ungefär. Och historiskt så ser vi ut så. Det är ganska nära ATH där. Så. Som jag ser det så är det alldeles för stort avstånd ner till primärtrenden för att tycka att det här är speciellt attraktivt. Jag skulle vilja se att vi får en betydligt större rekyl. Den som är riktigt aggressiv kan naturligtvis kliva på redan vid 150 kronor om det skulle visa sig att vi får ett positivt omslag där. Jag tror däremot inte att det kommer bli en speciellt varaktigt utbrott upp över den här nivån. Det är alldeles för spänt för tillfället ner till primärtrenden. Notering kring det övre Bollingerbandet, varningssignal. Och jag vill bara hitta knapparna. Nu är det ju en positiv trend och då ska vi inte fästa allt för mycket vikt vid stokastics, men inte desto mindre skulle vi få en punktering av 48,95 eller 49 kronor, 49 nivån i RSI 14, då får vi en säljsignal och då ska vi avvakta den här 141 eller den här nivån vid 134-135 kronor. Här nere börjar det bli intressant för uppgång igen. Så får vi ett positivt omslag i den här regionen. Nu börjar komma ner hit med spänningen och då har ju dessutom de längre medelvärdena hunnit i kapp en bit. Då ser jag definitivt att vi kan börja kliva in för uppgång. Men här uppe tror jag faktiskt att vi gör klokt att sitta på händerna. Så jag håller inte med Börsveckan om att det är köpläge nu. Däremot så ser ju Skanska jätteintressant ut efter en rekyl, men nu är det lite höghöjdsvarning.